Idag var det bort, sa jag. Ja, det är det också. Ja, men det var ett fint väder ändå. Ja. Det kan inte få fint väder. Nej. Nej, jag klarar inte på väder. Det känner också. Ja, idag är det blåsigt och... Aha! Ja, det blir så værd. Ja, det regner ikke, som det gjorde i morgen. Nej. Det var jo fugtansvær nærtid den her. Ja. Ja, hej då, Lisa. Hej då. Hej då!